Jävlar vet jag. Jävlar vet jag. ETF. Shut up! Okej, jag kan inte. Titta nu, Abbe. So sad. Shut up, retard. Käft, Abbe. Ska han deffa? Vilken är AV på? 7 eller 9? Va? Vilken är AV på? 7 eller 9? 9. 9! Ja, det blev det av det. Nej, tvärtom är det. Nej. Jo. Det är ju samma idiot. Åh jävlar. Ja, där är det i alla fall. Jävla högstens. Fitta. Vad jag menar. Ja.